Välkomna till en ny vlogg. Den här ser inte jättetrevlig ut där och jag har inte väntat sängen idag för sången på länge. Men Bruno är här, det är min favoritkudde. Jag har i alla fall precis sminkat mig, gjorde en liten sminktutorial till TikTok. Det gjorde såhär get ready with me inför kvällen, där jag också körde såhär Alex Earl Edition. För jag använde lite hennes sminkprodukter och pratade om liksom henne och hennes framgång. Men idag är det i alla fall torsdag. Jag går ju bara till skolan tisdag och torsdagar numera den här terminen. Alltså det är liksom ingenting. Så jag är så lycklig. Alltså tänk så här, helg efter klockan 3 varje torsdag tills på tisdag. Så det går en dag i skolan, får vila på onsdagar, en dag i skolan, sen är det helgen och allt börjar om. Alltså det är så skönt så det är helt sjukt. Så jag älskar det. Men det är ju för att jag har hälften liksom online det här året. Och det är ju inte lätt. Kan jag säga er, den här terminen är mycket svårare. Men jag har i alla fall fixat mig, för idag så ska vi på en middag som är så nice. Alltså det ser så fint ut och stek ut, om man får säga det själv. Det heter La Grande Boucherie, som är så fint. Alltså maten ser helt himmelsk ut. Så vi ska åka dit snart, men det regnar så jag är lite dumt att locka håret idag. Vad tycker ni började om det? Jag vet inte, för mitt hår ligger alltså platt annars. Nu blir de ju ganska tajta för de är nyligen gjorda. Men det är som att det händer nog mer i mitt hår då. Men jag vet inte om det riktigt är min grej typ. Så ni får kommentera vad ni tycker. Men sen efter middagen, alltså det här jag längtade efter att göra sen jag satte foten i New York, så ska vi till så här Comedy Cellar. Alltså förstår ni? Vi ska till alltså New Yorks bästa Comedy Cellar, alltså stand-up komiker i en källare. Och det är så här, det är krav att alla måste köpa två drinkar, så är man en timme tidig för att så här få sitt plats. Så vi ska bara sitta och lyssna på skämt. Så det blir, alltså det här är min drömkväll. Bara att nice middag, gå ut och dricka en drink eller två och kolla på alltså komiker, alltså hur kul, och sen dra hem och inte behöva gå ut. Den här middagen då, alltså shit vad jag är taggad på att se den salen ser ut. Det var verkligen så fint på internet. Oj, nej men så, nej. Det här är varför du inte ska hålla här flyt. Okej, så jag ska ta deras vegetariska burgare med chipotle majo på, jag älskar det. Och sen är de kända för sina såser här. Så man får 3 för 12, så jag ska testa alla. För de, alltså såserna ska bli jättegoda här. Och vad bra, nu lockarna rikt. Okej, så Stella och Selma beställer så här 3 rätter. Det var 3 rätter för $60. Så nu har de en chèvresallad där, var den god? Den var... Så när vi åt här, alltså det var verkligen så fin ambiance, precis som vi trodde. Det var liksom lyxigt, men det var ändå mysigt på samma gång. Och fast det var en lyxrestaurang så fick man in liksom så stora portioner, vilket jag tycker är väldigt bra när lyxrestauranger har. Nu är det ingen maten. Herre Jesus Kristus. Alltså kolla på det här bladet. Alltså du är ren helt enkelt. Alltså bro. Köttet. Ja, behöver eller, uppmärksamhet här. Alltså. Man får vara vegetarian men det ser gott ut. Det ser fries. Vad var det då? Det vet vi inte. Den är rätt fint god. Men wow, annars ska vi. Nej men det var så på restaurang här, eller hur? Alltså fyra av 10. Jätte. Det kanske ska bli vårt nya ställe. Eller lite dyrt. Nej. Men man kan ju. För 3 rätter, hallå. Tänker ingenting, det är bara att dominera. Exakt. Nej men alltså ni ser ju gänget. I'm sorry. Okej, nu är vi klara med middagen. Jag är bara på toa. Men alltså det här stället var så bra. Alltså så god mat, bra service. Och så fin ambiance och liksom restaurang. Men nu så i klockan typ 9:30 och showen börjar 10:30. Så vi måste åka nu, taxi, för det är 20 min bort gå, men man ska vara där innan för att få sitt plats här. Så häng med! Ja! Okej, nu är vi på språng! Woo! Man får inte filma, och de har tagit våra mobiler, så be right back!
iväg. Vi blev placerade längst fram vid scen. Det är så många här. Och vi är alltså foten nuddar scenen. Vi kommer uppkastade. Hej gänget och välkomna till lördagen. Vi har inte sett sen i torsdags. Alltså by the way, alltså komedishowen var så sjukt rolig. Vi satt liksom längst fram, vi blev kallade såhär The White Destiny Childs. Och de gjorde nära oss, alltså det var så himla kul. Och det var typ 1,5 timme, man behövde beställa in 2 drinkar. Alltså det var så här, det blev som en gemenskap. Alltså komedierna, nej komikerna liksom skämt om alla publiken, så det var skitkul. Och det var så här, då var man lite pirrig på sina tår för utifrån de skulle ställa frågor till en. För de ställde liksom frågor och de var så smarta och kvicka och komma på så här roliga skämt. Så alltså, jag rekommenderar så starkt. Vi gick till McDouglas Street i West Village. Nu är i alla fall precis duschat, det är lördag och vi ska gå och ta några drinkar. Men nu så ska jag göra en TikTok-video där jag testar massa med Kajas smink. För Kaja var så snäll att skicka mig några produkter, så jag tänkte testa det nu medan jag fixar mig. Och jag tänkte också att Stella ska styla mig idag. Så båda de kom på TikTok, jag heter Ida Karlsson Hall på TikTok. Först fick jag 2 borstar från Kaja. Deras här liquid bronzer och That Do Look setting mist. Alltså jag är så taggad, jag älskar att testa nytt smink. Alltså det är liksom, det är inget roligare att få en nytt smink liksom. Och sen 2 av deras här liquid foundation. Så jag har 1 brun och 1 ljus för så här contour i foundation. Alltså så himla smart. Och sen fick jag deras Senso parfym. Alltså jag är så tacksam, så tack snälla Kaja. Någon därifrån ser det liksom. Ja. Men det luktar så somrigt och sett typ. Alltså jag ska börja samla parfymer nu som Sara brukar göra. Min roommate. Så det är som det är nu. Klockan är 18:40, vi ska gå om 1:20. Jag fixar mig ganska snabbt. Så det är det som händer i alla fall. Men jag tänker att vi ska gå och göra en drink, för jag är lite törstig på något gott. Men ja, varför inte vlogga sen i torsdags är för att jag gör ju liksom ingenting. Om ni såg min näst senaste vlogg. Jag kommer inte ihåg vilken det var. Där jag satt och pratade. Jag kan länka den här. Så pratade jag om att jag aldrig orkar göra någonting längre. Och det är precis vad som hände från torsdags. Igår och idag har jag bara legat i min säng. Jag har haft en så lång to-do-list jag måste göra. Jobb, skola, socialliv. Men jag har liksom inte orkat göra någonting. Så jag laddade ner Hulu och kollade på Kardashians. Älskar den showen by the way. Jag har aldrig kollat innan, man bara. Ja. Men gud, Kardashians, som att jag hittade en ny show. Ah, ja. Men. Det var det. Nu ser vi här. Hello! Nu tänker jag att vi ska göra en drink. Här är Stellas rum, men det kommer en house tour. Vi har försökt göra den i ett halvår nu. Men någon gång. Ja, men det är bara lite sneak peek. Men nu ska vi gå och käka. Ja! Festligt. Jag var lite busig och stoppade den i kylen när jag inte visste om det. För det är såhär, tank party. Det var en grej som den här jäveln. Åh, oh, min gud. När köpte vi den? Det var ju typ alltså, 2 månader sedan. Ja. Den startade. Men alltså Sara, vår roommate, har lagat bröd som har legat i 2 veckor. Alltså, det är vår nya inredning. Det här brödet som ligger och möglar. Ja, alltså någon får ta snacket med henne. Alltså det måste lämna en kommentar. Alltså Stella är så fräsch. Men vill du veta jag duschat i alla fall första gången på några dagar. Det är så jobbigt att duscha ibland. Okej, så jag tänker så här. Vi tar lite is. En vis. Vill du filma med is? Sure. Så här är vår ismaskin. Vår lägenhet kom till och med en ismaskin. Alltså, hello. Ja, det är ju otroligt. Va? Gud, jag tror att den där gasen ska spräckas. Ja, det kändes som det. Jag orkar inte förstöra videon. Nej, det hade ju varit ovärt. Video before the glass. Wow. Där ville du att den läskar. Men det är inte bra på ditt sugrör. Ska vi dela på den? Ja. Dela. Ja. Vad mycket det blev. Oj, alltså ställa oss illa övermått. Gud, det blev verkligen kiskig ut. Det är lite spännande. Okej, tjus bitch. Du ser bara vatten. Jag dricker inte någon sugrör. Nej, jag gör det också. Ja, jävlar vad söt den var. Den var god. Jag gillar inte när den är så söt. Mm. Ah, ja, när man ska finna så jag ska gå så. Okej, så jag testade nyss de här foundation-grejerna från Kaja. Alltså de var så sjukt nice. Jag brukar inte ens gilla foundation, men jag tycker inte de här ser ut liksom som en foundation på huden. Och den blandade ut liksom så enkelt. Och också, jag hade perfekt.
alltså color match. Alltså om man beställer online därifrån, så det var ju skönt, för då hade de liksom bra guides och referensbilder, kan man ju dra slutsats om. Det testade jag med deras F17 borste, den var alltså skitbra, perfekt kabuki brush. Och sen så testade jag också deras liquid bronzer i färgen Cape Town med den här F17 borste. Och den var liksom så, alltså fluffig och nice, och det var applicerat så bra och blev så, alltså jag vet inte, ser ni liksom contouren i ansiktet? Och jag har liksom inte ens använt concealer nu, och allt täckte så fint och jag ser så glow ut. Och det gick ju bero på den här, that you look. Alltså den var så, luktar så gott. Vi ska inte spruta mer nu, det kanske blir för mycket. Men sen fick jag också den här parfymen från Kaya, Zenzo. Så att den åker på kvällen till äran. Den luktar så gosigt men sockerigt men sommar. Jag vet inte hur jag ska förklara bättre. Och den är ganska stark, så jag tror den sitter ett tag. Sitter redigeringen, jag behövde bara köra en liten kommentar innan jag fortsätter med videon. Alltså varför får jag kortslutning hela tiden? Alltså jag är verkligen in shock. Men nu ska jag bara klara min smink och sen kommer Stella och ska styla mig. Så nu får väl vara med på det. Okay. Det är lite kul, men den här blir så mycket godare än isen, men det. Yummy. Den är jag ställer inne och har börjat leta efter the one, så att säga. Hur går dina tankekretsar? Det är nu du hittar såhär något pinsamt där i ett video. Är det här dina? Skoja. Nej, men det är bara mina basplagg. Men det är väl där Stella vill leta helt enkelt. Ja, men jag tänker ett par oversized jeans och sen en lite mindre tajtare topp. Crop top. Crop top. Ja, verkligen. Bye. Ah, ja. Okej, nu är vi redo. Filmar här till TikTok, här till YouTube. Feel the pressure. Så nu är jag färdig sminkad. Så att nu kommer vi prata med TikTok här. Inte hälften av ansiktet. Okej. Så hi y'all, idag ska min roommate Stellison styla mig inför utgång. Så vi kör igång. Det gör vi. Okej, vad ska jag säga? Det är upp till dig. Jag spelar in. Så det kan ju vara. Three hours later. Så här är färdiga outfiten. Det blev en tight linne från Zara. Och girlfriend jeans från Revol. Och sen är jag på att klacka på mig. Men jag ställer mig på filmen. Så. Så gör man. Du får inte komma. Så. Så. So cute. Hej, nu är vi på väg. Här är ju alltid weird and small. Ja, nu ska vi på 24 hour open candy shop. Vi missade bussen så vi ska köpa Red Bull. Alltså jag måste rekommendera alla som blir flitiga Red Bull drickare om ni inte märker. Speciellt innan utgång, det är vår tradition lite. Men alltså den vita i coconut i coconut och blueberry, skitgod. Jag har inte smakat den. Speciellt på sommaren, för det smakar sommardryck. Nej, verkligen vad? Men på vilket fan, sätt? Vad, men det är bara skumt att dricka som smakar kokos. Ja. Men om det var liksom, alltså coconut och vanilj, då hade det ju varit vidrigt. Usch. Spicy Mar.
Hörrni, nu ska vi till någon så här Travis Scott party. Men min gissan är att de brukar ju flasha med sånt. Och sen så är det typ en låt på högtalarna som är Travis Scott. Jag vet hur det är så här. Oh my god, det är Travis Scott här. Det ska vara Cactus Jack party. Parentes Travis Scott. Vad är Cactus Jack? Det är typ hans märke, eller jag vet inte. Men det är så ett märke. Det var så han skrev, och så skrev han i parentes Travis Scott. Så han är där. Nej, men vi får ju se hur det är. Vi ska göra allt i Hell's Kitchen nu, det är ganska nära. Så vi får se hur det är. Hej gänget! Nu är det söndag och jag är på väg mot solid core träning. Jag ska testa pilates för första gången med Selma på ett sånt här medic gym som vi berättade om. Jag är så taggad. Jag såg inte en gymoutfit på mig ute nu, men det är så kallt. Så jag behöver ta på mina varmaste kläder utanpå. Sen har jag en targetpåse som en gymväska, för jag har ingen. Och man behöver ge mig vattenflaska och sånt här. Men jag är så taggad att se hur det är. Alltså jag har alltid velat testa pilates och gå till ett nice gym i New York, för det är typ som alla gör det hela tiden. Nu ska jag bara gå i typ så här 30 minuter och sen så kommer vi fram. Nej, men det var så kul igår i alla fall. Speciellt drinkarna, så nice drinkställe, ställa hitta. Vi mådde så dåligt av den där martinin dock. Alltså den var så stark och vi mådde så illa när vi kom hem. Alltså vi kunde inte ens nämna den, vi höll på att spy för att vi mådde så illa av den. Inte för att vi var fulla utan för att den var så äcklig och stark. Men alltså Travis Scott-festen var liksom ingenting. Vi skulle gå in med en massa med vackra, de gick så fett coola. De sa att jag inte fick ta med min kamera in, de har leave it in your car. Jag bara, I don't have a car. Like hello. Så man fick inte ha något. Men så går vi in på klubben. Ingen är där. Man bara, okej. Säkerhet för ingenting. Så jag var fett stelt, vi bara kollade på varandra och bara, vi drar nu. Så vi såhär smög ut för att inte träffa promoters. Vi gick med. Ja, och sen åkte vi hem och så beställde vi Taco Bell och bara tryckte. Så det var vad som hände igår i alla fall. Och idag har jag bara sovit och gjort TikToks, filmat in samarbeten och sånt där. Så ja, det var min lilla update. Okej, nu är jag hemma från träningspasset. Alltså hörni, det var så jobbigt. Eller det var så här, man behövde liksom balansera kroppen samtidigt som man använde varenda lite muskel i kroppen, kändes det som. Och det var så här väldigt, heter det statiska, eller motsatsen. Men det är så här långsammare och man ska göra allt jättelångsamt, så det är så här ihärdigt liksom. Det är inte så här explosive, så det blir ganska jobbigt liksom. Men det var skitnice, jag ska verkligen försöka gå på det varje vecka, för att alltså min core är så otränad, jag har så dålig hållning. Så jag vill verkligen få liksom grunden och sen kan gymma och träna muskler i gymmet andra gången i veckan. Men så att jag får liksom, alltså en styrka, för att jag har så dålig hållning så det är pinsamt. Alltså jag kan knappt stå upp. Nu ska jag i alla fall laga, alltså några virala nudlar här i Amerika. Alltså jag sitter i timmar på kvällarna och ser på att laga de här och slurpa. Alltså det ser så gott ut. Hej, det var allt för den här videon. Jag filmar bara in när jag lagar mat till TikTok, så jag glömde filma till YouTube. Men nu är de faktiskt jättegoda men starka. Men I love you guys. Jag ser nästa vlogg. Puss.